Jag heter Lars Örström, jag är professor i organisk kemi på Chalmers tekniska högskola och jag är också president i den organiska divisionen i internationella kemiunionen IUPAC. Ja, det skulle man kunna säga i någon mening då om man skämtar till det lite grann. Ja, det har en historia som börjar någon gång i början på 1800-talet när man hade upptäckt tillräckligt många grundämnen för att kunna se att en del av dem faktiskt liknade varandra med olika egenskaper. 1869 mer specifikt när Mendeleev presenterade sitt periodiska system så hade man då så många grundämnen att man verkligen kunde se att det fanns egenskaper som upprepade sig då. Så det vi har här är ju liksom längst upp. Här har vi ju väte då med atom nummer 1 och längst här nere så har vi organisom atom nummer 118 då. Och satte man alla de där i en lång, lång rad så kunde man se att nu gick vi bom, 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 bom. Så där så hade vi en egenskap och så gick vi dit och såg att där var egenskapen lika då. Och så kunde man då ta dem där och så satte man dem ovanpå varandra och så såg man att man fick fina kolumner med liknande egenskaper. Det är ju som att vi börjar tunnelbanestationerna i London som inte sitter ihop och helt plötsligt så har vi ett linjenät som vi ser hur allting hänger ihop på många olika sätt. Ja, det har ju betytt väldigt mycket. Jag tror att det är väldigt svårt att föreställa sig varken biologi, fysik, kemi eller materialvetenskap utan det periodiska systemet faktiskt. Vi tar det för så självklart nu att en värld där grundämnena hade slumpmässiga egenskaper på något sätt och när man visste om dem var namnen, det är svårt att föreställa sig.